Det är egentligen ganska enkelt att göra en lokal inspelning med Zoom. Det vill säga en inspelning som sparas på din dator så att du kan titta på den och eventuellt ladda upp den någonstans där den ska användas senare. Men det som kan vara lite knepigt är att du behöver ha koll på hur det funkar med sparandet. Och det är dels innan du börjar spela in och dels efter att inspelningen är färdig. Jag tycker att det enklaste sättet att kontrollera var inspelningen kommer att sparas är när jag har Zoom-programmet igång. Och då går jag ner här nere där det står video och klickar på den lilla pilen. Och så väljer jag videoinställningar. Och då kommer jag direkt in i inställningarna för min kamera. Men här kan jag välja att jag istället vill titta på inspelningsinställningar. Och det här är inte bra. Den här mappen kommer inte att funka så bra att spara till för det är en synkad mapp. Så jag behöver klicka på Change och så behöver jag välja vad jag vill spara istället. Och jag tycker att det funkar bra på min dator att jag sparar på skrivbordet. Så jag tar och letar upp skrivbordet där. Och sen kan jag ju till och med passa på att göra en ordentlig mapp på skrivbordet. Så jag klickar på skrivbordet och så väljer jag Skapa ny mapp och kallar den för Zoom-inspelningar. Och sen klickar jag OK. Och här finns liksom ingen spararuta utan när jag är klar med det här så bara klickar jag på krysset för att stänga den här rutan. Och då är jag redo att sätta igång inspelningen. Och för att kunna sätta igång inspelningen så måste jag antingen vara host i mötet eller ha fått inspelningsrättigheter av den som är host. Men jag är host så jag klickar på record. Och då ser jag att inspelningen startar dels genom att kontrollen här ändrade sig men också genom att det här uppe står recording. Och om jag vill så går det att göra en paus i inspelningen. Det går också att stoppa inspelningen och starta en ny inspelning och då kommer det att bli två filmfiler. Men i det här fallet så var det bara det att jag skulle testa lite inspelning så jag tar och klickar på stopp på inspelning. Och nu kommer den andra grejen som är jätteviktig att veta om inspelningar. Och det är att inspelningen blir inte helt färdig förrän mötet är avslutat. Så det jag måste göra nu det är att jag tar och väljer End Meeting. Och så får jag välja End Meeting for All. Och då ska det komma upp en ruta på skärmen på det här viset som talar om att den håller på och sparar min inspelning. Och sen finns inspelningen i den mappen jag gjorde. Zoom kommer själv att göra undermappar med dagens datum och tidsstämpel så att jag vet vilken inspelning som är vilken. Och inne i mappen för inspelningar så kommer det finnas flera filer. Men den jag letar efter det är den filen som heter någonting med MP4. Och har jag bara gjort en inspelning så kommer den heta Zoom 0 och sen MP4. Det här är mitt inspelade möte.